Ja, backa lite. Där är det bra. Ja, nej. Okej, jag är med. Hej och välkomna till Bildningsklubben. Idag ska vi prata om Rosa Luxemburg och till vår hjälp för att göra det har vi med oss författaren och feministikonen Nina Björk som har skrivit en bok om Rosa Luxemburg kallad Drömmen om det röda, socialism, språk och kärlek. Välkommen hit Nina. Tackar. Superroligt att ha dig här. Om vi bara går direkt på kärnan tänker jag. Vem var Rosa Luxemburg? Rosa Luxemburg var en socialistisk tänkare, författare och aktivist som var verksam i det tyska socialdemokratiska partiet i runt sekelskiftet 1800-1900. Hon föddes 1871 i Polen i en judisk familj, tog studenten i Warszawa, flyttade sedan till Zürich i Schweiz för att läsa på universitetet, för det var ett av de få universitet som vid den här tiden tillät kvinnliga studenter. Just det. Och där skrev hon en avhandling. Hon blev en av de första kvinnliga doktorerna i Europa. Ja. Imponerande. I statsvetenskap. Och efter det så flyttade hon till Berlin, för hon ville till Tyskland, för där fanns världens största socialdemokratiska parti vid den här tiden. Och där vill hon engagera sig. Ja, så där man skulle vara. The place to be var Berlin. När hon kom dit så gick hon bara knacka på ledningen och sa, här är jag, vad ska jag göra? Hon blev snabbt ett namn inom rörelsen. Hon visade sig vara väldigt duktig talare, agiterade, fick väcka massornas känslor ibland. Ja. Och hon deltog också i pressen och skrev, och så småningom skrev hon också. Böcker. Det blev ett nyckelnamn helt enkelt. Ja. Ja. Sant. Och nu är den här boken från 2016 men fortfarande väldigt aktuell. Men varför valde du att skriva en bok om Rosa Luxemburg? Ja, den här Drömmen om det röda handlar inte liksom om personen Rosa Luxemburg. Nej. Det är inte en biografi. Jag var inte så mycket ute efter henne som person att jag ville skriva om eller förstå henne, utan den handlar om ideologiska diskussioner som fördes vid tiden. Just det. Vid den här tiden som hon levde i inom socialdemokratin. Den handlar om vad som hände, en del dramatiska historiska förlopp och så vidare. Men den handlar också om nutida politik och hur man kan diskutera den i ljuset av Rosa Luxemburgs tid. Just det. Och sen handlar den om hennes kärleksliv, den handlar om hennes litterära stil. Så den är lite... Det är som en essä, väldigt personlig, skulle jag säga. Ibland är den det, ja. Och också väldigt mycket om socialdemokrati och kanske en påminnelse för socialdemokratin idag, var man kommer ifrån. Kanske? Ja, ja. Ja. Jag tror att det var en... Men kanske att det, eller så är det bara efteråt, men en baktanke att skriva om Rosa Luxemburg och den här tidens socialdemokrati var att visa dagens socialdemokrat, här kommer ni ifrån, det här är era rötter, så här tyckte ni en gång i tiden. Vad har hänt? och också ge en introduktion till den marxistiska analysen av kapitalismen på ett lättfattligt och pedagogiskt sätt. Så kanske en bok som Magdalena Andersson borde ha vid sängbordet? Ja, det skulle vara jätteroligt om Magdalena Andersson läste den här boken. Verkligen. Inte, och jag tror inte den är så svår. Nej. Jag menar inte att hon skulle vara dum och inte kunna läsa svåra böcker. Många måste läsa mycket siffror. Ja. Jag tror också kanske skulle vara lite nöje för den helt enkelt. Ja, det kanske det skulle vara. Det måste vara roligare med bokstäver än siffror. Excellent. Jag tror kanske också att det var ett sätt för mig att få vara i en tid när socialdemokratin var på frammarsch, när socialismen var levande, när man tänkte att detta är nästa steg i historien. Man hade självförtroende. Allting som... Nu så tänker vi att nästa steg i historien kanske är att fascismen kommer tillbaka, men att man verkligen... Det var en tid när man såg kraften i arbetare och i att om arbetare organiserade sig var allt skulle hända. Man känner verkligen att det är positiva vindar i boken, eller liksom socialdemokratin och vänsterrörelsen har vind i seglen. Ja, fram till första världskriget då, som ju
blev en väldigt, väldigt besvikelse och trauma. Ja. Men om man liksom, kapitalism bygger ju på lönearbete. Mm. Och när kapitalismen växte fram och lönearbetare samlades rent, var tvungna att samlas i fabriker, men också ofta bodde tillsammans i fattigare områden och så vidare och organiserade sig. Så om man har någon som helst förståelse av vad kapitalism innebär, så förstår man ju också vilken makt arbetare egentligen har. Just det. Mm. Och det var ju det jag tror man kände och så upplyft över. Men om vi går tillbaka till hennes tankar och idéer, politiska visioner. Vad var det som utmärkte dem, skulle du säga? Ja, det som hon nu, som man nu förknippar med henne, är kanske att hon är en av de socialistiska tänkare som allra starkast har betonat sambandet mellan socialism och demokrati. Att man, hon betonade alltid massans vikt, rörelsen, folket. Hon var emot en syn på politik där jag kan göra politik åt dig. Yeah. Alltså representation eller ombudspolitik, så att säga. Utan, hon trodde verkligen på allas engagemang som den största förändrande kraften. Och sen så är hon ju också ihågkommen för sitt, för att hon verkligen var internationalist och internationalist. Alltså, det var ju också hela arbetarrörelsen fram till kriget. Men hon fortsatte att vara internationalist. Såg hon farorna med nationalism redan då? Ja, alltså det var, hon såg ju kriget som ju en följd av nationalismen. Men det stämmer ju inte heller. Om man gör en marxistisk analys av kapitalismen, så är det ju konflikten går ju mellan arbetare och kapital. Alltså de som köper arbetskraft vinner mer värde på. Ja. Och de som säljer sin arbetskraft. Mm. Där finns det ju en konflikt. Och det är nu, då är det inte så att franska arbetare står emot tyska arbetare eller engelska arbetare, utan de står emot sina egna kapitalister. Liksom. Ja, arbetare över världen förenar er. Arbetare i alla länder förenar er, ja. Just det. Och då blir det lite konstigt att vara nationalist. Mm. Precis. Och hur såg hon på skillnaden mellan att vara reformist eller revolutionär? För det var väl en stor skiljelinje då bland socialdemokratin under den här perioden? Alltså hon, Rosa Luxemburg, var revolutionär, men jag skulle säga att det var alla vid den här tiden. Mm. Om vi alltså för att man kan ju tänka på revolution som vilket medel ska vi använda? Är det liksom en väpnad konflikt eller är det reformer? Men om målet är att omkullkasta hela samhället och införa ett nytt produktionssätt, alltså inte producera för vinst utan producera för behov, att vi äger produktionsmedlen tillsammans, inte att några äger dem och så vidare. Alltså den förändringen var ju alla socialdemokrater överens om, och det är en revolutionär förändring. Men sen uppstod det en diskussion i slutet av 1890-talet för att en tysk socialdemokrat som hette Edvard Bernstein gick ut i Die Neue Zeit i jättestora artiklar och sa att vi kan inte sluta tro att kapitalismen är dömd att gå under. Nej. Och att socialismen är dömd att segra, så som man hade tänkt sig, för att man tänkte sig att kapitalismen kommer alltid att krisa, vilket den ju alltid kommer att göra, men den klarar sig ur krisen också. Mm. Klyftorna kommer att öka. Arbetarna kommer att bli mer utsugna och säga nu är det nog. Just det. Och sen så sa Bernstein, men det hade Marx sagt, och så sa det här stämmer inte, kapitalismen klarar sig, den slingrar sig. Men vi kan utnyttja den, vi kan via reformer steg för steg ta över makten. Tyckte du Luxemburg att det var lite för naivt? Då var hon, jag tror hon var 25 år när de där artiklarna kom, och hon hade liksom inte skrivit något sånt där stort teoretiskt, men då kände hon att jag är beredd att ge halva mitt liv för den här artikeln, som hon skulle skriva mot honom då. Och hon menade just att risken är att att det här målet, det revolutionära målet, försvinner i ett reformarbete som aldrig når någonting annat än reformarbete. Nej.
där man försöker lappa och laga och hjälpa. Ja. Vara tjänare och medlappare. Ja. Är det kanske en liten föraning till tredje vägens socialdemokrati? Ja, när man läser de grejerna nu i efterhand så ser man att det blir väldigt tydligt många saker. Liksom. Mm. Svenska socialdemokratiska partiet strök sin tidigare, som alltid hade stått i partiprogrammet, portalparagraf som det kallades för 2001, där det står att bestämmanderätten över produktionen och fördelningen av dess vinster ska vara i hela folkets händer, läggs i hela folkets, någonting sånt, alltså att vi ska äga kollektivt och ha demokratiskt inflytande över vad vi producerar. Ja. Det strök man 2001 och det kan man säga att det var det Rosa Luxemburg sa 1890. Det var det nu, vilket år det var hon skrev det här. Just det. Detta kommer att hända om vi går Bernsteins väg. Tillspetsat, men att man blir blind för målet och är här och nu. Och, nej men oj, det blev det synd om några, det fixar vi så. Han hade sagt att fackföreningsarbetet var en väg som skulle kunna leva till det revolutionära målet. Just det. Och då så sa hon att fackföreningsarbete är ett sisyfosarbete, alltså den här figuren i antik rulla upp sten, ramla ner, rulla upp sten, ramla ner igen så fort han har kommit upp med den. Alltså att fackföreningsarbete kan förbättra löner, arbetsvillkor och så, men själva grundläggande förhållandena att vi producerar för vinst och att de går till vinsten går till ägarna och att arbetare inte har något inflytande över produktionen. Nej. Det kommer inte att förändras av det, just det. Arbetet. Ja. Och apropå revolution, det var lite senare i hennes liv kanske, men den ryska revolutionen och Lenin pågick ändå någonstans under hennes livstid. Vad var hennes relation till det? Och träffade hon Lenin? Hon deltog i den första misslyckade ryska revolutionen 1905 som inte blev så känd eftersom den blev misslyckad. Ja. Man måste testa en gång. Ja, innan. Då åkte hon till Polen som då tillhörde Ryssland och deltog i revolutionsförsöket där, hamnade i fängelse, blev fri mot borgen och då och kom hon till Finland och där träffade hon Lenin, någon andra socialistiska revolutionsledare. Ja. Hade de ett bra möte? Var det trevligt? Ja, hon måste ha träffat honom någon mer gång, för jag vet att jag har läst att hon tyckte om att han var så fin med hennes katt. Mm. Och katten kan hon väl inte haft med sig i Finland, så hon träffade honom i Berlin också antar jag någon gång. Just det. Och hon stödde naturligtvis Lenin, hon stödde ju revolutionen. Ryssland var ett envälde, var ett tsarvälde. Mm. Hon var demokrat. Ja. Så hon stödde ju de revolutionära målen som Lenin hade. Men däremot så var hon väldigt tidig med att se de odemokratiska tendenserna inom den ryska socialdemokratiska partiet som sen ju blev menshevikerna och bolsjeviken. Som ju ursprungligen var socialdemokrater. Just det. Och att hon såg, det är ju lätt för vi så, alltså det blev ju verkligen inte demokrati i Sovjet. Nej. Men det visste ju inte hon. Nej. Så när man läser det där så finns det citat som man tänker, det där måste hon ju ha sett, det där måste ju Stalin ha existerat för att hon ska kunna skriva, men hon dog ju innan Stalin kom till makten. Så att, jag tror att hon såg de odemokratiska tendenserna delvis för att de faktiskt fanns i hennes eget tyska parti också. Mm. Med att ledningen blir den centrala rörelsen, avståndet mellan rörelsen och ledningen växer. Och att hon var så mycket emot det, hade varit så mycket emot det i Tyskland och fortsatte vara det. Det känns tydligt i den boken att det är någonting hon hela tiden är vaksam på, just ett möjligt elitstyre och att den demokratiska tanken och liksom, massan som pratar om ska ha makt och så vidare, det känns som en viktig drivkraft för henne. Och hon såg ju risken med att avantgarde, så som Lenin menade, att man har ett intellektuellt skolat avantgarde som går i förväg och leder massorna och talar om vad ni ska göra och tycka, mer eller mindre. Liksom. Mm. Att det reagerade hon ju starkt mot, så att hon var ju både kritisk och delade samtidigt målen. Ja, just det. Men hon hade ju också ett eget, kan man kalla det, parti eller plattform, med ett modernt ord, kanske med Spartakusförbundet. Ja, det var efter... Vad var det för något? Det bildades
1914. Mm. För att den 4 augusti 1914, det var liksom det värsta datumet i Rosa Luxemburgs liv innan hon dog. Mm. Det var den, då bestämde de tyska socialdemokraterna, riksdagsgruppen, de tyska socialdemokraterna att rösta ja till beviljandet av krigslån, alltså att stödja första världskriget. Och då kände hon att detta är ett sånt otroligt svek mot socialismen. Vad ska den vara om den inte är internationalistisk? Just det. Vad ska den vara om den är nationell? Mm. Och då samlade hon till ett möte i sin lägenhet på kvällen efter det här beslutet hade fattats. Och därifrån så sände de ut lite hemliga meddelanden till socialdemokrater inom Tyskland och sa vi måste göra någonting, vill ni? Vi ska ha en konferens i Berlin, kom hit och så. Just det. Och då bildade de Spartakusförbundet. Yeah. Spartakus var ju en slavledare, en upprors... Just det. En slav som gjorde uppror under antiken som Marx hade använt som exempel på misslyckade socialistiska försök eftersom de materiella villkoren inte förelag och det blev bara någon liten gnista som snabbt dog och så. Så att, att de döpte sitt förbund till Spartakusförbundet menar vissa också var att man inte längre var så säker på att socialismen skulle vinna, att man övergav den här deterministiska synen som man tidigare hade haft efter att jaha, detta kan hända. Socialdemokraterna kan rösta för ett krig mellan arbetare i olika länder. Just det. Så de var verksamma som en gruppering inom SPD, alltså Socialdemokratiska partiet i Deutschland, under kriget. Så försökte påverka SPD inifrån då? Ja, och uttaget bedriva propaganda mot kriget och tala mot. Det var också var det tillsammans med Karl Liebknecht och just det, som också var en, de jobbade väldigt tajt. Ja, de blev ju ledare på i slutet av innan de dog så blev de väl liksom ledare för den delen av socialdemokratin som inte hade stött kriget och som ville en revolution på ett annat sätt än. Just det. Ja, och om vi går vidare till frågor om feminism till exempel, var det en stark drivkraft för Rosa Luxemburg? Nej, det var inte det. Det var inte det. Nej, men det var det faktiskt inte. Så, alltså, jag förstår inte hur man kan få det till att det skulle ha varit det. Nej. Men när jag skulle skriva den här boken så kollade jag ju liksom andra böcker om Rosa Luxemburg och inte bara hennes egna verk och så. Och då så såg jag att många engelska och amerikanska författare som har skrivit om henne säljer in henne som feminist. Och då så tänker jag att ja, men okej, det kan ju vara ett strategiskt val att det är lättare att sälja in en feminist idag än att sälja in en marxist. Liksom. Ja. Men jag vet inte riktigt vad de får. Marxist är inte lika hett. Nej, det är liksom mer. Det är lite gubbigt och lite tråkigt. Men jag vet inte riktigt hur de kan... För att, ja, men jag menar, klart hon var demokrat, så hon var ju kvar för kvinnlig rösträtt. En av hennes närmsta vänner var Clara Zetkin, som var ledare för den tyska socialdemokratiska kvinnorörelsen. Men det var inte hennes fråga. Men så det är ingenting hon uttalar sig om i sina texter? Eller... Hon uttalar sig om socialism och hon säger att det heligaste för mig på jorden är proletariatets internationella broderskap. Det vill säga något som hon själv inte var, för hon var inte proletär och hon var ju inte broder, hon var inte man. Så hon var inte hennes identitet var inte utgångspunkten för hennes engagemang. Men om man ska läsa henne som feminist, då måste man göra så att man tänker att feminism är att bryta normer på hur en kvinna ska leva sitt liv. För det gjorde ju Rosa Luxemburg. Hon drömde visserligen både om att gifta sig och få barn, men hon gjorde inget, förutom att hon ingick ett skenäktenskap för att få ett tyst medborgarskap. Men så gifte hon sig inte och hon fick inga barn. Och hon var ju den som, hon trädde ju fram i offentligheten på ett sätt som inte var normalt för kvinnor att göra vid den här tiden. Och den man hon hade ett förhållande med, han agerade ofta som hennes sekreterare och tog reda på fakta som hon behövde eller skrev rent hennes grejer. Eller liksom. Men han var inte i offentligheten, så att hon var ju normbrytande. Och om man säger att man är feminist för att man är normbrytande, så var hon kanske det. Men då å andra sidan så reducerar man, alltså då är en kvinna det hon gör men inte det hon tänker. Ja, just det. Och det är också lite ofeministiskt kanske att inte säga att det är viktigt vad du gör för analys, utan det är bara viktigt
om du är gift eller inte. Exakt, så det kanske är mer en efterhandskonstruktion då? Jag tror att det är en efterhandskonstruktion där man gör det här felet att man tänker att en kvinna, hon verkar stark, hon är feminist. Ja, precis, hon... Precis, du nämnde ju Karl Liebknecht där och båda de två samtidigt blev väl avrättade då? Var de mördades i... Ja, vad hände då? Berätta lite bakgrund och vad skedde? Ja, de mördades i januari 1919. Mm. Men det var så här att då var det förelåg en revolutionär... ett revolutionärt tillfälle i Tyskland vid den här tiden. Det var i kölvattnet av att Tyskland hade förlorat kriget. Mm. Så gjorde några sjömän i Kiel myteri. De vägrade att lyda sina överordnade. Och där det myteriet ledde till ett uppror som från Kiel spred sig över Tyskland. Just det. Där människor strejkade, demonstrerade, bildade arbetarråd, soldatråd, krävde... republik, krävde socialdemokratin till regeringen och liksom det var naturligtvis kriget tog slut, det var svåra år, det var ju kaos, det var inte någon ordnad revolution liksom så här. Nej. Det var inte någon som hade tänkt ut nu ska vi göra ett revolutionsförsök, men det hände massa saker liksom. Och då kom Rosa Luxemburg ut ur fängelset där hon hade suttit för sin propaganda mot, hon hade talat mot kriget och hon var ofta fängslad under världskriget. Och så kom hon ut i november 1918 och engagerade sig i de här revolutionsförsöken och upploppen. Mm. Och blev, hon var fängslad några gånger genom historien? Ja, ofta. Bra tecken kanske. Hon, ja, men det kunde vara att hon hade... hon var anklagad för att hon hade uppmanat till ordervägran till soldaterna och olika saker. Ja, men i alla fall hon kom ut där, engagerade sig i revolutionsförsöket, blev väldigt hatad. Det fanns en annan maktfaktor som var återvändande soldater som bildade frikårer, som Freikorps som det hette, som ville slå ner de här upprorsförsöken. Och det var en sådan som grep henne. Okay. Men så vitt man förstår, jag kan inte detta, så var ju socialdemokratins högsta ledning med på detta. Aha, att hon skulle avrättas, att hon skulle mördas för att de ville inte den här revolutionen. Nej, för det var det var var väldigt rädda för. Vad som skulle ske. Alltså det ja, eftersom det var just den här nere från arbetare och soldater. Och de ville ha, vi kallar in till ett nationellt parlament. De var inte med på de här socialiseringskraven som arbetare och soldatråden drev. Alltså att produktionsmedlen skulle övergå i folkets händer och så vidare. Och det var kaos och massa människor och de ville liksom ordning. Men så Liebknecht och Luxemburg var jagade och de gömde sig på olika ställen och sen den 15 januari så kom de och hämtade dem när de bodde i inneboende hos någon, i någon lägenhet. Togs till ett hotell, de fastställde deras identiteter och sen så var det en soldat som slog Rosa i huvudet med sin gevärskolv. Sen så åkte de iväg med en bil och slängde henne i Lantwehrkanal, tror jag. Heter som går genom Berlin. Och Karl Liebknecht och sköt dem. Sen dagen efter det där så var det en nyhetsbyrå som bestämde hur man skulle berätta om det här dubbelmordet. Och då så var den officiella versionen att det var en folkmassa som hade gett sig på Luxemburg så illa så att hon dog och Liebknecht hade försökt fly och då blev han skjuten i ryggen. Så att det här var verkligen, hon var judinna, hon var liksom utsatt för en pogrom, att då det var så sämst, hon som alltid varit liksom, jag menar inte att allt folk älskade henne, men hon älskade folk och att hon skulle blivit mördad av just en folkmassa och att han då som man skulle vara feg och fly. Alltså det var, finns något väldigt cyniskt i hur... Ja, förstår, men det var den officiella bilden. Ja, men den riktiga versionen kom ju så småningom fram och man hittade också hennes lik i kanalen fast många månader senare.
Och om vi går till vår samtid då lite, hur hennes arv idag, har du någonting att säga om det? Är hon en viktig inspiratör för samtid? Alltså det finns ju ingen sån här, om man tänker, man sätter ihop ett egennamn och sen ism, så här maoism, trotskism. Det finns ingen luxemburgism. Borde finnas det? Ja, men den enda som har kommit på ordet luxemburgism är Stalin. Ja. För när han tog makten så utropade han ju socialism i ett land, och då blev han osams med Trotsky, som var revolutionskamrat egentligen, som trodde på internationell socialism. Och då blev han också, menade han att Luxemburg var som tyska kommunister var rädda för Luxemburg, så som ryska måste vara eller sovjetiska då för Trotsky. Ja, och Trotsky gick också ett tråkigt. Han fick en hacka i huvudet han, ja. Ja, fy, de har. Ofta tufft. Ja, men och då så sa han att den här läran, han kallade den för luxemburgism, och det var en spontanitetens lära. Ja. Och den missade gravt partiets roll, och den var farlig. Och han bestämde att hennes böcker inte fick läsas och så vidare. Men han kallade det luxemburgism då, men vi har inte kommit några uppföljare som är lärjungar. Nej. Jag tror att hon, det är ju just det att vi, alltså inom bredare vänsterrörelsen, de som tycker att nej, men vad hemskt, vi vill absolut inte ha Sovjet, vad hemskt det blev Sovjet. Ja. Vad synd att våra europeiska socialdemokrater har blivit folkpartister typ. Liberaler som inte längre är emot marknads- och vinstprinciper, utan som vill utvidga dem snarare. Då så blir hon liksom där. Det där var liksom ett fruset ögonblick av möjligheter där det finns någonting annat. Att hålla ut det. Kanske. Det känns som att som vänstertänkare att inte då ge sig hän till lockelsen då med att samverka med kapitalismen. Det känns som att hennes mål utan någonstans kanske streta emot. Ja, om man aldrig säger så här går vår gräns. För att då blir man orealistisk och då får man inte vara med överhuvudtaget och så. Men då kan ju det gå hur långt som helst åt höger. Alltså någon gång måste man ju, och om det då är så att säga här går vår gräns låter så orealistiskt för att allting är redan så långt höger så att det blir, då blir man irrelevant. Då får man väl riskera att vara irrelevant. Man måste se det på lång sikt. Väldigt lång sikt, vilket vi inte riktigt längre kan på grund av klimathotet. Just det. Men du ser inte att det finns någon tydlig person idag som har idéer eller tankar och är politiskt aktiv som kanske påminner om Rosa Luxemburg på något sätt, internationellt? Det finns det säkert, men jag har inte den överblicken att jag kan säga var den finns. Nej, liksom. Men hon är också, alltså när vi säger att hon var ju inte nationalist. Hon var ju inte nationalist på det sättet som vi idag tänker på nationalist. Alltså att som Sverigedemokraterna kanske säger att vi tycker Sverige är bäst för att det är Sverige. Ja. Vi vill stänga, vi vill inte ha med hit så många. Så där, vi viftar med flaggan eller så. Men hon var faktiskt inte heller nationalist på det sätt som nästan alla idag är. Alla politiska partier är. Nämligen att det är rätt att svenska arbetare konkurrerar ut kinesiska eller bangladeshiska arbetare. Ja. Alltså att vi ska, man sluter sig samman på det sättet inom nationen och säger att stat och näringsliv, arbetarrörelse och fackföreningar och kapitalägare, alla har ett gemensamt intresse, nämligen att stärka Sveriges konkurrenskraft. Då ser man ju de andra länderna som fiender på något sätt. Hon var ju inte det heller. Nej. Och det är väldigt udda nu. Verkligen, internationella. Det känns väldigt, nästan lite sådär naivt utopiskt om man pratar om. Ja. Går så starkt. Ja. Kanske dags för en revival av det då. Men avslutningsvis, om man är lite intresserad av att läsa mer om Rosa Luxemburg, är det något av hennes verk som du rekommenderar att man kanske börjar med? Jag tycker att många av hennes politiska verk är sådana att de blir intressanta. Om man vet varför skrev hon det här, vad var konflikten nu, vad betyder det här? Man får liksom tolka eller översätta dem eller så. Jag tror det är svårt att bara börja läsa de här, vad heter de, reform eller revolution. Eller men däremot om man läser hennes, som finns på svenska, brev. Jag vet inte om de heter brev från fängelset, jag tror det.
Det är från fängelsen. Ja. Där får man en väldigt, ja, men också en litterär upplevelse nästan. Mm. Hon skriver. Är hon liksom rolig att läsa? Är hon duktig på att skriva? I vissa artiklar, ja, är hon extremt stilistiskt, mm, säker, och i breven är hon så mänsklig och levande, och mm, man, det liksom är som att man får en, man får syn på hur en levande, mm, människa är. Ja. Eller något. Jag tycker de är, och sen ger de ju också en tidsbild, mm, och det finns, hon tar ju upp. Det är fint politiska också i din bok där, boken heter ju ändå Socialism, språk och kärlek, och att det är ändå något där hon tycker fint, hon skriver till, det tappar, heter han Leo? Leo? Ja, just det, precis, kring, hon skriver någonting liknande stil med min största kärlek, min viktigaste person, jättekärleksfullt, mm, sådär, och väldigt, mm, vackert, poetiskt, liksom, som ett kärleksbrev ska vara. Och sen så avslutar de med, ja förresten, jag skulle vilja ha den där siffror på hur produktionen är. Ja, spannmålsproduktionen under åren där i Polen. Jag behöver dem så snabbt som möjligt. Pussros. Ja, men det tycker jag, det är min dröm om romantik. Det är precis, du skriver det, att det är så du ser den. Ja, alltså allt är så här bara överdrivet hur viktig och underbar, mm, den andra är. Och sen är bara krasst så här. Ja, men till saken, och du kan hjälpa mig med det om man är ändå inne på samma liksom. Man ser världen från samma plattform på något sätt. Ja, jag blev inspirerad att skriva kärleksbrev igen när jag läste det. Så.